I'll say, hey, hey, what a wonderful day. What's going on? And I'll say, hey, yeah. What a wonderful day. Hey. What's going on? What's going on? And I say, hey. What a wonderful day. Hey. Det lukter sjokkaff. Vi dør han. I smell a sjokkaff. Han han kommer bli jättesquishy. Nej! Åh, jag slänger! Oh shit, springer han. Oh shit. Oh fuck. Nej! Yes! Chase me! Spaghettios. Vad hände med vilket turret? Det är spinus på länge sedan. Ja, det stod jag. Nu har jag köpt mig först då. Ja, men... Åh, jävlar! Like a boss. Nej, de går för vårt altare, tror jag. Nej. Nej. And I'll say, hey, hey, what a wonderful day. Jag ska leta på övershow. Jag ska få lippor. Vad sa du? Jag ska leta på övervalippor. Ja, mycket lättare. För du är inte bra på pulla, if you know that. Jag är bäst. Jag ska ju bara tjejerna i skolan. Jag ska fråga dig, vad gör du från? Ja, det är han jävligt. Ja, du minns. Yeah, jag heter Andy. Jag heter Andy och jag kan... Gör du? Yeah, de tar Wildmau. Tar de Wildmau? Känns så. A Wildmau appeared. Nej, det gjorde de inte. Var fan är de? Jalla, jag vet inte var de är, men jag ska hitta dem. De försöker svända. I'm gonna find them. De står inne i basen och försöker svända, men de hittar inte svändknappen. Mm, precis, Gustav, precis. Slow them! Men vad fan då? Oh ja! Oh ja! Oh ja! What a wonderful day. Oh no! Ska vi engagea, wow! Vi fuxar inte tanken, vi fuxar Nocturne. Han är tank. Oh, we are fucked! Alla! La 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 na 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 na. Jag hoppas att det är en annan lång AFK. Ja. Annars måste vi måste renda om en kvart typ. Varför det? Så för att jag måste dra sen. Ja vad? Men... Och nere? Nej, jag ska klippa mig. Ja, men det är samma sak ju. Stan. Se mig den vapkoppen. Vadå, har du så mycket skäggväxt? Jag tror att du vet det. Jag går och hjälper dig, Gustav. Tack. Tack, kompis. Don't do it. Åh, nej! Wow! De är fan firade. Pappa, då har... För vem firar de? Andy. Lumpa, lumpa, fuddledo. Andy, för fan! Du har ju firat. Det är ditt problem, du har 11 deaths. Det är för hälften av deras skills! Nej. Det är mer än hälften av deras skills! Nej, den är ljög! Sluta ljög! Andy, om inte du, om du skulle haft noll devs, då skulle de ha... Oh my god, fuck, jag missade det. Andy, skulle du inte haft några devs nu, då skulle deras team ha haft 10 kills. 20 kills. Men det är inte mitt fel att jag köpte ditt crank. Du tvingar mig. Vadå, jag tvingar dig? Du tvingar mig? Tvingar mig? Han är overpowered. Var fan är de någonstans? Overpowered? Det är där han. Pull. Wow. Han är död. Nice, vi tar dem en efter en. I'm scared.
Bara gör lite damage upp taget. Hallå. Anders, så springer du dit. Så springer du in i den, varför gör du det för? Oh shit, jag är där. Igen. Menar du att du att det är det igen, Andy? Men the fuck! Okej, jag tror inte att jag ska gå på hund. Oh, god damn it, so god. Never, ever, ever. Men Andy, vi kan vinna det här, det är liksom bara att vi inte kan vinna här. Nej, var ska jag? Ah, ett plåster. Så Nocturne är så squishy, han är jättehett att döda, men alla andra är jättesvara. Men de har men har en lifestyle. Jag vet, men jag kan one-hitta han nästan med nult. Det kan jag också nästan. Jag kan one-hitta han med nult, Andy. Ja. Pervert. Jag kan one-hitta han om de springer efter mig en halv. Nu har jag jättemycket AP. Jag har 299. Tuff. Kom back här. Ja. Oh. Get back here. My name is Heimold, Onger. Get on my chopper. Get back here. Nej, Andy, nej. Nej. Andy. Jag är 10 pers här. 10 pers, ja. Då hackar de. Fan, du ska vara jobbig. Eller så har de bara Yorick, Mordecai, så tjocka. Då kan de inte vara 10 pers här. De är 6 pers då, men skitsamma. Plus med Yorick's ghouls är de... Men hallå, ifall man möter Tjocko, om man har en Tjocko, så Mordecai så ultar Tjocko, så han där. Jorik är ultar Tjocko, och Tjocko ultar. Hur många Tjocko blir det då? Jag vet inte, vem fan pall räkna. 4 Tjocko. 8 Tjocko. Nej, 4 Tjocko. Jävligt Andy. Hur styr man allihopa? Kan man göra det? Tror bara Elma. Nej. Gör de inte? Nej. Jo, det gör de nog. För att de två kan... Jag tar min turret. Åh, nej, det gör de inte. Ja. Eller kanske. Han kan kanske. Sola vill man. Fuck you! Fuck! Andy, seriöst. Yes! Ha! Fuck. Jag måste bli mer tanky. Tanky. Nej, Andy, du pullar inte Shogaf. Du får inte. Han är jätterolig att pulla. Fan, vad det är konstigt. Lebeuf. Nocturne kan sola bara. Jag kommer spara att jag kör Blitzcrank. Nej. Är det seriös? Nej. Är det Blitzcrank? Nej! Åh, fuck. Fallat det där. Alla allihopa går topp nu. Nej! Jag älskar det. De tar varma. Vi väntar lite på dem. Okej, okay, de tar inte varma. Är någon hemma? De tar ju inte varma. Hej. Andy, spring! Fokus the tank. Fokus the tank, lägga på oss. Bumpa! Flash! Va? Vilken jävla KS? Nej, det var ingen KS. Spring! Så jävla work. Alltså, du är så jävla... Alltså, Andy, du är så jävla dålig på det här spelet. Nä. Klart du är! Va? Va? Oh, ja, det är bara en liten Andy! Andy, vem fan har... Vänta, har du något sammanhang? Andy har 12 deaths och Lissandra har 12 kills. Jag har 6 kills. Jag har 6 kills, Andy. De leder av oss på alla. Men jag vill inte snacka med dig nu. Jag blir snabbare än Hansson! Fan,
Vi måste seriöst ta deras turret eller någonting. Den här videon kommer vara dryg att redigera. Det är för mycket liv. Men Gurab, du vill väl AD? Jag vill ha AD, HP, sak. Bruiser. Mm. Ja. Vad sa ja. Du? Du kan duscha in honom. Jaha. Du fan konstigt. Tack så mycket. Frostiga för den äckliga köpet. Oj, oj. Nu snackar vi dirty här. Okej. Din jävel. Jag vill ha varit stor. Nej, jag ska one-hitta med min kombo. Fan. Fan, vad är bra på dodge. Åh, oh, nej. Lissana kan hoppa över den väggen med sin sån. Wow, gratis. Tack. Tack, men inte bli pratat så taket. Någon har hänt från sidan, vi kan aldrig ta. Nej, jag är rädd! Han ser en jävel! I'm scared! Andy för fan. Pulla, pull, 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 Surrender. Jag gör det. Gura. Gura. Det var ganska intressant. Gura. Yes. Men defa Nocturne då istället. Reporta Gustav för feed. Ja, reporta han för feed. Det är så, det var den här videon och ska stänga av.